Hej, vad heter du och vad jobbar du med? Jag heter Christian Holm och är moderat riksdagsledamot från Värmland. Nice. Varför tror du det är så himla viktigt att vara på YouTube? Jag tror att det är bra att vi för ut vår politik och våra politiska idéer på arenor där människor befinner sig. Och på YouTube befinner sig enormt många människor varje dag, inte minst unga människor. Vad tror du man kan göra för roliga filmer eller intressanta filmer att lägga upp på YouTube? Jag tror det finns enormt mycket, men jag tror att det är bra om man kan vrida och vända på det så att människor kan se vad politiska beslut får för konsekvenser. När vi trycker på knappen, vad innebär det för den enskilde individen? Ett sånt exempel som jag har jobbat med mycket under sommaren är ett projekt med öppettider på krogar. Där den politiska majoriteten i Karlstad kommun, som då är en socialistisk majoritet, föreslår att man ska kraftigt begränsa det. Där kan man visa på vad får det för konsekvenser för varje enskild Karlstadbo exempelvis i det fallet, som vill besöka en uteservering efter klockan 10 på kvällen, som var deras förslag. Och det blev inte verklighet som tur var, men jag tror att det är sådana delar som man kan visa på ett bra sätt. Det låter som en rätt rolig film, men blöt ut ikväll i Karlstad liksom. Men jag hoppas att... Trevlig också. Jag hoppas att få se mer av dig på YouTube. Ja. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.